Ja, det började jäkligt bra för resan där, men så blev det lite... Jag var väl lite för mycket på då, antar jag. Och sen kände hon jäkla massa press från allt runt omkring och att hon skulle prestera. Och sen det jag sa då, det jag sa också, så blev det lite mycket press på henne. Men så det var väl inte så jäkla kärleksfullt kanske hela resan igenom. Men det löste sig väl rätt så hyfsat till sist i alla fall. Så att jag försöker förstå det som hände. Och jag förstår också att jag var lite mycket på kanske då. Men det var ju superhärligt att komma iväg på en sån fin semester. Om man tänker på det positiva då, att det var ju... Vi hade himla härliga stunder också såklart. Jättefint hade vi det. När vi var ute och körde och fick se allt det fina liksom. Sen att det gick dåligt på andra grejer det. Så det är inte mycket åt det. Men... Jag visade lite väldigt mycket kanske på. Jag kan ju inte hjälpa det jag kände liksom. Det var äkta. Men det blev lite mycket. Och så hela situationen. Hade varit kanske hänt hemma så de kanske inte känt lika, alltså, reagerat lika starkt kanske. Men det blev för mycket. Liten, för mycket av allt. Det goda. Det är klart att det blev en liten smäll. Man fick tänka lite mer på vad man sa och så här. Och det är ju inte riktigt likt mig. Jag brukar ju vara ganska spontan. Och det kan inte alltid svara kanske. Men jag är ju så. Så att det är klart att man fick ta sig en liten tankeställare kanske. Så det var, jag fick mig en liten turn där. Att liksom, och det ska ju inte vara så heller att man ska gå där och grubbla på vad man ska säga. Absolut inte, va? Så är det ju inte. Men som sagt, det trillar på bättre och bättre.